Inte alltid det jag spelar, men min PC rapper kan inget fela. Dygnar 24 börjar skaka, måste dricka energidryck för att vakna. Varje natt med min mus i min hand, jag ramlar ut ur stolen, inte ens i en brand. Jag levlar alltid till högsta nivå, oavsett PS4 eller Nintendo. Spela hela natten, vi ska spela hela dagen. Samla allihopa för ikväll så blir det lång. Vi ska gamea. I gave you my heart.